ytterligare en pre-pod. För att bryta av det här lite få så skratta flowet vi har. Ja, känns som det var länge sedan vi körde en pre-pod. Ja, men det var det nog tror jag. Jag kommer inte ihåg vilket avsnitt vi är på. Det är ganska många nu. Mm. Slår man ihop allting, då måste vi vara runt... Ja, måste vi vara en bra bit över 1000, va, eller? Ja, ja, minst. Alla dessa avsnitt som har gjort. Alla dessa avsnitt och allt material vi har gjort. Mm. Liveshower och så vidare och så vidare. Och så vidare och så vidare. Mm. Finns vårat jubileumsavsnitt som ett poddavsnitt? Det gör inte det, va? Nej. Nej, för vi har ingen ljud därifrån. Nej, just det, just det, just det. Det är lite ljudgrejen, Johan, som inte finns från den grejen. Jävla fint. Mm. Men vi hade anställt folk till det. Men det går inte riktigt att göra så jämt. Nej, det gör ju inte det. Nej. Ja, läget? Det är bra faktiskt. Jag känner mig potent. Potent. Då är du tillgänglig, Valle. Potent, viril och vad var det du sa förut? Vital. Vital. Ja. Det är typ samma sak, va? Det känns som att det går in liksom så här samma kategori. Mm. Vital, viral. Potent. Potent. Mm. Ja. Kanske vill kolla hur många rackare man har i ballen. Kolla spermier. Ja, det var bara för kul för att kolla. Ja, men vill man göra det? Tänk om det dött då? Då är det typ så här, ja, vad ska jag göra med den här informationen? Då kan jag inte skylla på tjejen längre. Nej. Du som har äggröra nere, det är inte mitt fel. Hur kollar man? Du måste ju först främst dra en runkis på någon... Det är inte säkert. Är det inte så? Nej, det här är... Nej, kanske blodprov eller? Nej. Det är säkert. Men jag tänker på att i det här provet så är det även saliv. Så det är inte riktigt... Ja, du menar så. Det är liksom, det blandas med saliv och sperma. Ja. Men nu hittar vi lite bajs i det här. Ja, jättekonstigt. Ja, kul. Lite avföring, saliv och sperma. Märkligt. Märkligt. Och nu hittar jag Lego här också. Nu hittar jag allt den här skiten. Nej, men det är... Om man ska ju kolla sperman... Mm. Är det porrtidningar man jobbar med som är där då? På den här avdelningen? Jag hoppas jag verkligen inte. Tänk en gammal porrtidning som tusentals människor har runkat sönder till. Men det var jobbigt och typ sådär... Ja, precis. Jag sitter fast här också. Nej, jag fick för tröjan. Jag får skrapa bort. Nej, det kan det inte vara. Det måste ju vara porrfilm, eller? Ja, det är det, ja. Men då är VHS. Det var konstigt, sätter. Det måste kännas som att typ så gå in på typ någon sån där, du vet, som man har sett på film, sån där konstig, skev, porr, underground, typ så där skräckfilm, typ som, jag vet inte, och så är det typ något rum där folk sitter och runkar i, liksom. Ja. Typ så måste det kännas att gå in på spermabanken. Men det är svensk också, jag tänker att det är, du vet, så här, välkommen Martinez, får du med här, och så har du även lektyr här. Nere. Och här har du även lite VHS-kassetter med diverse vuxenband på. Man kan inte ha det. Kan vi googla det lite snabbt hur det ser ut? How does it look? Vad söker man på? Alltså, runkrum, tänker du. Spermabank, va? Eller? Nej, men vad heter man? Testa sperman. Testa sperman. Ja, jag vet inte. Finns testa ett speciellt ord? Testa sperma sjukhus. Testa. Spermatest. Fertilitetstest. Ja, fertilitetstest, ja. Hur? Okej, det är sån här hemmakit eller vadå? Men jag vill inte. Jag vill inte hemma. Jag vill hemma, vad fan är det? Jag krusar det. Är det krusar eller vad är det? Är du dum eller? Jag sitter på ett rum någonstans. Fattar du? Jag vill gå in och känna värmen av den föregående personen som har suttit där inne. Ja, och svett lite kanske också. Mm. Webbplats, här har du fertilitetscentrum i Kungsholmen, Johan. Livio. Hur går det? Våra behandlingar, donationer, första besöket, sperma, donation, insemination. Jag vill veta hur det går till. Utredning av mannen, fertilitet. Mm. Mannens spermier analyseras med avseende på antal och rörlighet. Män som har få och dåligt rörliga spermier bör undersökas ytterligare med en undersökning och hormonprover. Mm. Samt kromosomanalys. Yeah. Hos ett fåtal män finns det inga spermier alls i sädesvätskan. Ajajaj. Det kan bero på kraftigt nedsatt spermaproduktion. Eller att avflödeshinder i bitesticklarna eller sädesleden och så vidare. Och så vidare. Men jag vill veta hur. Ja, jag vill veta liksom hur processen går till. Kanske inte är så jävla mer avancerat än det bara liksom... Ja, men gå in och sätt det där och så tar du den tid du behöver. Och så kommer du ut. Här har du en burk. Ja, det är det också, typ, när du kommer och så missar du burken och du står och... Eller så har man har väldigt specifika krav när man ska onanera, så att, då, har du någon skärp och någonting jag kan rispa med, eller? Nej, vi har video... Nej, men jag måste ha något att rispa med och skärpa. Har du någonting
ja. I form av läder ja. Här inne. Har, om jag säger så här rätt ut, kan, har jag någonting jag kan strypa med mig? Yes. Och rep, är det någonting ni förhandahåller? Det andra håller. Ni har inga så här. Ja, visst. Det finns något som heter buttplugs. Har du hört talas om det? Ja. Jag ser grejerna här inne, men jag har ingenting jag kan stå på skärten. Har du någonting... Var det inte i Kina, va? De är ju alltid i framkant när det kommer till sånt här. De har ju en maskin. Tänk dig typ som en drickautomat. Du stoppar in 5 spänn och så kommer du en dricka. Fast här är det liksom, stoppa in 5 spänn, öppnas upp ett hål. Och där går hålet går så här liksom. Så den liksom... Okay. Så du stoppar in penis och sen är det bara någon som runkar av det där inne. Så står det bara typ så här. Står jag ensam eller så är det massa folk bredvid honom? Är det kö? Ja, exakt! Det är den där. Den är ju uppe på gatan, Johan. Sjukvård i Sverige, nej tack. Men du stoppar in ballen den där och så... Och så kör du. Ja, men det. Man ser på ansiktet. Da! Helt illröd liksom. Ja, men det fiser lite och allting. Vet du vad man ska göra för prank? Man ska byta ut det mot en sån som har köttfärsmangel, du vet. Som man kör in köttfärs. Kött i så blir köttfärs. Sån ska du byta kuka in mot. Ah, fan nice. Mm. Tips and tricks. Får jag bara läsa lite? Forskarna har nu byggt en maskin som hjälper män att donera sperma utan att behöva lyfta ett finger. Vadå lyfta ett finger? Jag behövs det mer än ett finger? Behövs det. Men det är ju så här, som ska hjälpa män att donera sperma. Det är folk som blir avrunkade. Det är bara... Två kommentarer, för att se dem? Bara två kommentarer. Ja. Vart finns det i Sverige? Gud vad äckligt, nu ska männen ha det här också. Jävla snöskummer. Kina vet du, de är i framkant hela tiden. Kommentarer där. Den nya tidens upplåsbara Barbara. Mm. Maja skriver det. Och sen skriver Caroline, bra. Vi har inte fler problem än sådana. Va? Okej, så bara för att det är krig i Ukraina så ska vi döda alla dagis. Ja. Men det, vi har väl mer problem än ett, tänker jag. Ja, vi kan väl... Man kan väl vara multitaska med problemen. Man Johan! Ja! Inbyggd skärm, säger jag. Ejo! Får man välja? Är det liksom... Det här är censurerat, det är Xingxiong censurerat. Åh, gud vad jobbigt! Ja. Det är så här japansk porr som det är typ så här... Det är pixligt, typ så här. Kuken pixlig, fittan pixlig. Jag vet inte vad du pratar om. Va? Jag har aldrig tittat på porr, så jag vet inte vad du pratar om. Jo, men jag ska ta dem för dig. Söker du på, du måste, om du är ute efter asiatisk porr, då måste du söka without pixels. Ja, är det så? Ja. Aha. Annars får du bara en pixlig mus och det vill du inte se. Man vill se en pixlig svart mus. Su Gun Sing säger också att det som använder maskinen ska använda en kondom. Men jag kan säga som så här. Jag säger hela apparaten kommer vara, alltså jag kommer inte stoppa in min kuk om det har stått 4 asiater framför mig, vrålkålta med deras... Nej. Överhängande långa pubesår. Och så körde... Jag kan tänka mig det är pubesår på den här skiten också. Överallt är pubesår. Pubes överallt. Det är så... Jag har så mycket. Jag vet inte. Kan man få se den här operera på ett finger eller något? Vänta, det måste finnas ett namn på den, va? Automatiska justerbara speed. Det måste finnas ett namn. Maskinen... Inte tillgänglig, men sluta vara så rädda för saker. Visa hur runkmaskinen funkar, för fan. Ja, men det måste finnas ett namn. Någon har pixlat håret på runkmaskinen, Johan. Eller? Nej, det där, så där ser det ut. Okej, jag vill inte ha en pixelfitta. Men där hade du The Sun. The Sun kanske skriver, om du går tillbaka där det var. Ja, där. Ja, och så trycker du. Då stod det The Sun som en liten länk. Där, ja. Då kanske det står... Fine by me! Bizarre sperm extractor. Ta det här. Sperm extractor machine. Ah, okay. Ejo! Oj. Ja, du ska inte in med fingrarna, vet du. Nu luktar ditt finger ost. Det ser ju rätt nice. Den, va? Men det är det också. Stå upp. Man vill inte stå upp. När stod du upp senast och typ så här, drog en handis liksom? Där, jag vet det, inte. Alltså, det är ju inte... Oh, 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 oh. Hey. Ja. Du får ju ställa dig typ så här. Ja, man kan stå med mig med den, Johan. Hur kan du åka dit? Nej, nej. Så. Nej, nej.
Jävlar, sjukt. Jävlar, sjuk asiat, jävlar. Jag kan inte ens skita med min kompis, hur ska det där gå? Mm. Och så är det någon som står och tittar på det också och säger att det funkar. Vänta lite. Så pushar in du på rumpa. Gå närmare, kom närmare. Vänta, backa lite, jag måste gå bak. Oj, dam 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 dam. Det är så många kukar som jag avrunkade samtidigt där också. Det måste ju finnas typ så här, köpa för eget bruk, tänker jag. Ja, men bara för medicinskt bruk vill jag ha en hemma. Jag skulle ju ändå, där hade du någon bild, vad är det för bild? Det här är något helt annat, va? Rabatt automatiskt kraftfull. Ja, det men, är gud, vad väldigt, är det, ja, det är väldigt, väldigt mycket drag. Jag älskar att det är en mun också på den andra. Där. mun med läppar. Tjena! Är det tänder i den där, eller? Ja, precis. Men, vad är lura, får du med? Varför slickar de på en banan bredvid? Det är så mycket konstigt. Det är eld på den där längst ner också. En lampa jag får med, vad är det där? Nej, men du sitter på den här. Du sätter på den här i med hörlurarna och trycker upp bananen i munnen och så kör vi. Jag vet inte, Johan, vad är det här för någonting? Nej. Jag tycker det var kul. AliExpress. Ja. AliExpress, ja visst, jag ska säkert beställa 6 grejer från AliExpress. Ja. Så, har du ingen pit kvar? Reduced. Ja, nej. Ja, nej. Nej, men vad fan... Nu har vi väl sexat tillräckligt, då måste jag hem och jobba lite. Ja, precis. Jag måste sätta mig på toaletten i minst 3 minuter i alla fall. Åh, jag måste... Alltså, nu måste Johan, det är slut på toapapper och jag måste ha ett skärp och någonting att rispa med här inne. Någonting som glider, typ på backen så att det får fäste. Johan, har du mycket saliv? Kom in på toan bara! Nej. Det var the days! Vi måste ut i kylan. Kylan, a.k.a. solen, vad händer med vädret? Jag vet inte, det är 45 minusgrader. Ja, ingen vet. Vi hörs och ses. Det gör vi. Kul gång. Att du tittade. Ja. Prenumerera på kanalen för fan. Spiren. Ja. Spiren. Spiren också. Ja, spiren och gör vad fan spiraren. Du vill. Spiraren. Det var det. Donera sperma. Hej! Hej!